Ja, Eva Rydberg och Fredriksdalsteatern i Helsingborg tar sig an 70-talet i årets uppsättning som heter Viva la Greta. Här möter vi hippies och massor av dansnummer till 70-talsmusik. Jag frågade Eva Rydberg, har du någon favoritlåt från 70-talet? Jag tyckte väldigt mycket om Gilbert och Sullivan. Och har alltid undrat, varför skrev han inte mer? Jag älskar hans musik. Finns det någon Gilbert och Sullivan med här? Ja, det är klart. Det är klart att jag. Eva Rydberg spelar själv huvudpersonen Greta, en kabarettsångerska som efter att ha gjort karriär i Paris köper slottet Rosendal hemma i Sverige. Som hon sen låter den amerikanska läskedrycksfabrikanten Alan renovera. Och den rika amerikanen spelas av Magnus Härenstam. Eva har hört sig för vid några tidigare tillfällen och jag har inte kunnat, men nu fungerar det bra och jag ser så mycket fram emot detta. Men nu går vi till andra hållet! Manusförfattare är Åke Kato och Mikael Neumann och de njuter av 70-talstemat. Det är så roliga bilder. Man använder ofta 30-40-talet för det ska vara Dixie, de här kläderna och den miljön och så vidare. Det funkar ju jättekul att ha den här typiska med hippies, vänsterrörelsen och ytterligheterna mellan det glassiga, glittriga och det enkla. Du vill inte kunna göra ett om framtiden. Jo, ett framtidsspel hade varit kul. Tillbaka till framtiden. Ja, just det. 70-talet är det modernaste du har gjort här. Kommer det bli 80-90-tal sen? Nej, inte nästa år. Då går vi helt ner. Då blir det 20-tal igen. Jag säger ingenting. Hemligt, hemligt.